Hej och välkomna till en helt ny skollogg. Yes! 25 min bara. 25 minuter. What the hell? Det här är skolan. Vi är Sankt Eriks. Hej Arvid. Ah! Hej Kukas! Who the fuck is that coming? Vad i helvete gör ni tjejer? Jävlar! Vad heter huvudstaden i Thailand? Jag vet inte. Är du dum? Vad heter huvudstaden i Thailand? Jag vet inte. Anton, vad heter huvudstaden i Thailand? Thailand? Hongkong. Det är ett land. Det är ett fucking land. Rut, vad heter huvudstaden i Thailand? Bangkok. Vad heter huvudstaden Bangkok. I Thailand? Afrika. Nej! Svara riktiga. Bangkok. Tjena, hur går det? Varmt välkomna ska ni vara till en ny skolvlogg. Vi har konsert idag. Är det faktiskt bara musikpratarna? Ja. Och jag, Lukas och Alvin ska ha typ matchande t-shirts. Så att vi har skrivit våra så här artistnamn. Mm-hmm. Lukas är utan sin tröja. Lukas har flickvän. Förlåt Alba. Tja, välkomna tillbaka. Mitt namn är Vinius. Nu jävlar, nu kör vi. Vi håller på att preppa för fullt här i aulan. Vi ska skriva våra namn på svarta tröjor. Ja. Åh nej, jag tappar min tröja. Åh nej. Vad jobbigt. Jag gjorde en musikal. Du gjorde en musikal. Du bara grubblar. Jag blir radera utlägg. Alltså chatt app. Jag tog det personligt. Timo, jag håller på att vlogga. Vill du säga hej? Tjo Timo. Tjena, hur går det? Nej, det går jättebra tack. Det kommer bli superspännande. Ska det bli kul då? Ja, det ska bli jättekul. Det här är vår musikproduktionslärare. Han har lärt mig allt jag kan. Här är Gustav. Tjena. Jag har inte lärt dig någonting. Nej, det är jag som lär Gustav. Förutom kontroll C, kontroll V. Ja, precis. Jag är Gustavs guide i livet. Ja, det är det. Jag lär allting. Hur man proddar dåligt. Hur man haffar gussar. Det är liksom allt sånt. Här är vi vårt, eller vårt. Mitt. Ditt. Klack, du blir raderad. Ute, helmaskerad. CCTV. Jag ska inte ha lite performance här nu. Jo. Jag kan filma. Vad ska jag göra? Kom på våran konsert idag. Vi är ju som Spotify. Har en sån här zoom. Den kan inte fokusera på ditt ansikte. Du måste hålla in den där halvt. Du ser för omänsklig ut. Tack. Tack. Och sen så var det dags för konserten. Då körde vi lite på sest. Bye.
Och sen så körde Jennifer lite rave. Och sen så körde vi nu lite tattoo. Och sen så var det slut. Och nu hoppar vi vidare till nästa del. Hej Alvin, det här är bara ett test. Det här är Lukas. Hur sommar man i? Jag chillar här tills de har sagt, de blir bland öppna. So guys, välkomna till en ny skolvlogg. Hejsan. Jag säger alltid mitt namn så här i de här vloggarna, så jag ska inte göra det. Jag har tyvärr inte det. Yo, yo, bitches. Jo, jo. Välkomna till en ny skolvlogg. Får jag säga hej? Hej, Abba. Hur mår ni idag? Mår folk bra? Nu har vi historia. Vi har story. Story. History. We have history. History. We got the story. Vad gör du här? Du ska inte vara här. Ingmar, du säger till vloggen. Kolla hur. Kom och snälla gör en ny skolvlogg. Ja, men det är det jag gör. Va? För riktigt? Men, varför tror du att jag filmar? Jag filmar det bara så här. Inte alls bara sitter. Min penna är så fin och den har såhär 10 000 stycken pennspetsar. Kan du fokusera? Kolla, jag skriver allt så här. Lux, vad gör du? Varför ska alla vara tysta för att inte vara så? Kan folk prata lite? Lukas, säg hej. Jag vill inte ha någon. Hey. Jag vill inte ha någon studier. Jag ser ett troll. Alltså. Nu tycker jag vi fokuserar på oss. Ja, vi är stjärnorna. Jag har bara skrivit en låt om hur stjärnvloggen, ni kan få höra vår låt, den är så bra. Ja. Men vi drar till pratrummet sen. Ja, Alvin, kan du hjälpa oss? Ja. Tack. Jag ska vara deras producer. Ja. Brother. Brother. Och sen kan man säga i slutet kan du säga såhär, Vinius, Spotify. Är Bibblan appen? Okej. Nu ska jag tacka till Bibblan. Vi borde ha såhär timelapse när Lukas jobbar. Jätteintensivt. Alvin fixar så att det är en jättetimelapse när Lukas jobbar. När vi alla jobbar. Vad sa du? För det är jättemotljus. Du får sätta dig på min. Men det ser så här coolt ut då. Ni var läskigt, man såhär fokuserar jättemycket. Kolla. Jobba. Man ser mitt stub. Albert, gör mig. Gör mig suddig. Gör mig suddig. Åh, vad gullig du är. Åh. Vi ska göra ett grupparbete med Jennifer och Alicia. Som är... De sitter här. Här är Jennifer, här är Alicia. Hej Alicia. Hej. Vi ska skriva om ras. Rastänkande. Och socialdarwinism. Ja, vad tänker ni om raser? Bra. Jag tänker som han på föreläsningen idag så. Hitler. Det ska inte finnas raser. Tänker du som Hitler? Bara, nej, det gör jag inte. Det finns bara människor. Vad i hela du? Är du eller ja, sen massa djur och sånt såklart. Men alltså, människorna har inga raser. Vi hade en föreläsning om Hitler idag. Och... Fast den handlade ju inte om Hitler. Nej, men nazism och förintelsen. Här är vi. Vi är riktiga smörj. Det är riktiga smörj. Inte sponsrat. Viljan till makt är drivkraften bakom kampen mellan olika individer. Vad säger ni om det? Kommentera och gilla. Och prenumerera. Här är Rut. Jätteroligt. Ja, gullunge. Hon är så gullig tycker jag. Hon är så söt. Han är inte lika söt som Rut. Jo, det är sötare. Den ligger bara här. Det verkar som de andra sitter och så faktiskt jobbar. Nu måste vi sluta vara jättestelt, känner jag. Du får fan med utbrott här. Jävlar vilken stor snus du har. Varför klunkar du sant för? Det är all
kolla bara hur det är ut. Ivar Strip är sjuk idag. Oj, Jennifer. Jennifer dog. Är det Alba Jonsson? Lux. Lux. Let's go golf. Det är typ ingenting. Nina är död. Min klickar. Nu har vi couscous och nu ska vi rita. Anton, smile for the vlog. Här är Anton Natal. Ja, det är en vlogg. Ja, det är en vlogg. Ja, men fan. Det är inte tid. Men hallå, det är det där Timo? Han studios hemsida. Men det är vilken Sigma han var. Det är flera som jobbar där. Det är någon bild på någon tjej och så står det något namn. Och sen så här, en bild på det här och sen typ. Nu ska vi rita något som representerar oss. Jag kommer nämna in ett tomt papper som beskriver tomheten. Ni är fan. Jag kommer inte kunna pussa dig. Fan, jag behöver en sån här. Hej. Men Lukas, kolla på mig. Där är Fanny. Jag har autism. Alvin, ska du göra en vlogg nu? Yeah. Så, hur mycket har du filmat då? Har du filmat idag? Inte tillräckligt. Bara idag då? Ja. Men du kan ju filma flera dagar. Ja, jag tänkte det. Kan inte vi göra så här? Minns du när du sa att vi gjorde Bollywood? Hej Jennifer. Och vi var så roliga. Och ni vill se det. Like om ni vill se en video med mig och det som jag började på. Kommer du på 100 dislikes? Vad gör Lukas? Vad ska jag rita? Ska jag rita råkass? Jag ritar råkass. Hörrni, vad ska ni rita så man får lite inspiration? Jag kan rita Ponta Negra faktiskt. Det heter så. Vad sa du för ord? Vad var det? Vad hörde jag? Vad sa du? Vad sa du för något? Kan du upprepa? Han sa en ordet. Ja, han sa du. Vänta, den är inte fokus. Varför kan den inte fokusera längre? Jag kollar lite. Så, gör en klick-klack. Klick-klack, du blir nu då. Jag får skera. Se. Du har det med ett års kommer du kanske. Om 2 dagar tror jag. Ja, alltså när jag var sjuk. Ja. Då lärde jag mig dansen. Man måste ju ha något att göra. Ja, men exakt. Det är sant. Ska vi berätta vad vi håller på med? Ja, jag har redan berättat, men kör. Jag vill också ha. Vi ska göra collage. LOL. Vi kollar, varför är det så sustigt? Jävlar. Jag ska rita Rojas. Beskriver Rojas dig. Ja. Jag ska rita Fiona. Chatta till Fiona. Jag chatta till Fiona. Ja. Alba Jonsson! Vad gör Ninja? Vad mycket papper du fick? Jag vet inte. Men nej. Du lyssnar inte. Nej, chips. Det ser ut som bebis. Stryk den här. Den här var alldeles för stor. Nej, det blev bara värre. Fuck. Save it. Vad har råkats mer? Det är typ råkats. Så gör vi en liten tag. Nu gör jag bara med en hand också. Så att det här pappret är ostabilt. Fuck. Jag får inte plats med ProLatin och producer. Men kan man ha flera saker eller bara en? Många saker. Du kan göra... Som du ville ju inte. Även flera saker. Nej, men det fulaste G-klam jag gjort. Fantastiskt. Ja. Så friheten finns. Det blev lite bättre. Ni som jobbar med musik, musikal. Om ni vill köra den biten. Varsågod. Men ibland är jag Jennifer, jag ser allt du gör. What? Det är såhär surveillance. Filmar du? Ja. Jag ser er. Jennifer, jag ser att du pekar finger. Jag ser så här skärmen nu. Om du känner så, jag på. Jag vill rita. Nu gaggar vi vänster. Och nu gaggar vi höger. Gå, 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 gå. Kolla, mitt hår hänger ut. Tjockat. Titta. Har du målat den nu? Det ser skit. Nej, men det är så coolt. Det är så stylish. It's absolute magic. Var kom det ifrån? Du är fart. Jag är. Alltså, skriv det där nere för att det får inte plats. Absolut magic vodka. Ja, jag är lite tråkig. Vad fint du ritar. Det där är det finaste. Av alla här tror jag du är den bästa konstnär.
Fast det är helt... Guys, vi måste passa på att göra en reklam för Prodcampen. We are doing the Prodcamp. Nästa avsnitt, säsong 2, kommer upp ganska snart. Yeah. Vi inväntar bara lite videos från personer. Vi behöver inte nämna några namn. Ivar. Ja, Arvid också. Men Arvid är inte här. Han kan inte försvara sig. Ninja, du får i alla fall ut någonting. Ja, jag vet. Jag får ut alla mina känslor. Mm. Det här, kolla. Nu ska jag försöka. Det här är ju den negativa sidan, ångest. Ja. Här är den glada sidan. Här. Man ser inte. Eller här. Där ser jag ett M i rosa. Ja. Där är ett A. Där är ett X. Ja. Vad blir det? Jag vet inte. Vi behöver inte nämna några namn här, men... Vad gör? Det är så bra. Det behöver inte se bra. Men det var ju coolt det här med lite diffusion på motorna. Jag behöver mer. Det var där du är mer. Fast på riktigt. Längre man kan ta ut den. Lova. Ja. Alva. Ja. Albin. Ja. Lukas. Ja. Ja. Finmarek. Albin. Ja. Lea. Jag advokerar för Albin, för han är inte här. Fast forward to måndag, go. Allt är rätt, allting matchar. Alltså, allting stämmer. Ni måste, alltså så här, kolla hur mycket det här är. Allt är liksom också helt... Och så fick de inga tack för ditt stöd. Nej, men det är lugnt. Allt är rätt. Allt är rätt. Allt passar exakt. Alltså. Oh my god. Ha. Uppdatering, vi har hittat kakorna. Ja. De är här inne, jag har ingen aning om ifall man ser. Men de står här. Vi ringde vaktmästaren. Och vaktmästaren sa, jag kommer och öppnar. Jag har ringt faktiskt 2 gånger. Ja. Och det känns, han är så trött på oss. Det känns inte som att han tycker om oss så mycket. Nej. Men det är framsteg. Åh, han är svalt. Ja. Men tjena, tjena. Titta vilka som har dykt upp här. Ja. Ja. Vi försöker då ta hand om de här förbannade kakbeställningarna, men det går inte så bra. Nej. För att nu har då vaktmästaren tagit hand om dem. Var är han? Ja, han är på lunch. Mm. Hur länge då? En timme. Ja! Vi springer runt här och förglappar livet. Försöker hitta om det står några kakor här ute. Och jag har så jävla ont. Filma hur jag går. Jag har redan gjort det. Alltså det är liksom... Det är illa. Där är det någon i en bil. Nu är vi i hissen igen. Ja. Och nu ska vi leta upp vaktis. Tja, välkomna till vår vlogg. Vi åkte hiss precis. Jag och Jennifer ska hämta kakbeställningar. Alltså helt ärligt, man går bara borta. Ja, Jennifer har rivit upp sina... Oh, jävlar vad grovt det ser ut. Oh, jävlar! Det ser ju helt sjukt ut. Ja, de stämmer.